vi på rull.se är stolta över att presentera SUVarnas SUV. En Hummer H2 med ordentlig markfrigång, 12 volts batteri, dubbla 45 watts motorer, båda bakhjulen driver och fjärrkontroll så att föräldern kan styra. Den här elbilen har en kaxig bakdel med ett litet flak här som barnen brukar uppskatta. Instrumentpanel med växelspak så att barnet kan välja mellan fram, back, växel. Keyless go startfunktion har vi här. Ljudeffekter. MP3-anslutning. Och volymkontroll. Ratten har ju också lite såna här ljudeffekter som till exempel tuta och motorljud. Batteriindikator ser ni där också. Modellen kommer med öppningsbara dörrar. Och för att vara en enkelsitsig bil så är den här sitsen väldigt bred. Det är rejäla hjul på den här modellen med som sagt väl tilltagen markfrigång. Det finns även stötdämpare både fram och bak för de här hjulen. Respektingivande grill med blåa LED-ljus. Ja, då återstår väl bara en snabb provtur.